vägen så är han oerhört svårstoppad den här killen. Och gör sin femte säsong totalt och så bjuder de på en alley-oop här också. Vilket samarbete mellan Rosell och Denzel Andersson. Johansson gör det så bra hela vägen fram till att han får lite för hård träff i plankan. Och Denzel Andersson dunkar. Enhandsdunk. Det där är publikfriande naturligtvis. Och väldigt häftigt att se.